Så där ja. Excuse me, favorit, please. Hoppa över MC igen. Jag får en till mina favorit, please. Inte tillägga. Ett rom. Nu går jag. Undrar om jag ser ut som en mars, men det är en växt nu. Jag har gröna kläder. Här. Ett litet tv-rum. Jag tycker om. Jag ser alltid på delfin-tv när jag kollar. Eller vad säger som... vampyr! Det vill också gå och se på tv på. Så, delfin. Alltid bra. Den ser ut som en sjöväxt. Usch. Det får räcka nu. Hej då!